Hej, hi, hello. Jag visste kaffe, klockan är jättemycket. Den är sen, den är 3 på natten och jag vaknar och det regnar. Och då kände jag att jag måste gå ut. För naturen är fantastisk, den är fantastisk. Så jag tänkte att vi ska lyssna på vad naturen har för sig. Det regnar, I love it. Fantastisk naturen är. Det pålar så vackert och man blir så fri ur själen liksom. Visst är det underbart? Så jag brukar alltid försöka gå ut och lyssna när det regnar. Man får verkligen passa på för det sker sällan dagtid. Plus att när det är dagtid så är det en massa människor och bilar som stör. Men just nu då fick vi verkligen lyssna, eller hur? Så lite annorlunda video, känner jag. Men nu fortsätter vi med något annat. Hej, hi, hello! Den här kanske stör, jag vet inte. Idag ska vi prata om lite olika saker och... Ja, det ska vi helt enkelt göra. Vi ska prata om olika saker. Men först ska jag faktiskt testa en grej. Det blir som en testvideo. Vad tror ni det finns för saft? Och kan ni kanske se den? Det är freaking kolasaft. Alltså... Kolasaft! Jag tänker att det kanske inte är så jättegott för att jag känner att kola utan kolsyra... är inte gott. Alltså det finns ju de som så här älskar avslagen kola, men jag är verkligen inte en av dem. Jag tycker det bästa som finns det är kolsyra. Så att det är liksom som kola utan kolsyra, tänker jag. Här har vi saften och den är blandad precis som den ska. Alltså den är exakt lika stark som den ska vara. Och här är kola zero. Och de färgerna är ju lika, enligt mig i alla fall. Och vi ska bara testa och jämföra. Är de lika, vilken är godast? Är det värt att testa den här saften? Nej, inte värt att testa den. Och den är även, det är därför jag har Cola Zero, för att den här är sockerfri saft. Så att, ja, men jag tänker att vi börjar med att testa saften. Luktar exakt som avslagen cola. Ja, det smakar som avslagen cola, fast det smakar lite starkare. Det är typ mer som... Alltså jag är jättetäppt i näsan, vänta lite, jag vet inte känna någon smak. Alltså jag tycker faktiskt inte det var gott om jag ska vara ärlig. Det var absolut inte äckligt. Men... föredrar nog vanlig. Och här är vi kolla senare då. Luktar typ likadant, hör ni hur täppt jag är? Ja, ja, kolsyra. Jag älskar kolsyra. Just det, varför inte jag kär längre? Nej, men jag älskar kolsyra, så jag tycker att Cola Zero är mycket godare. Jag tycker dock att ni ändå kan köpa den här och testa, för vem vet, alltså, om ni älskar avslagen cola, eller bara utan kolsyra, så är den här perfekt för er. Men jag är inte riktigt en avslagen cola-typ, så att Go Cola Zero känner jag. Men den är värd att testa, den tycker jag. Den var inte äcklig, men den var inte god. Alltså, förstår ni? Det är någonstans där mitt emellan. Kan inte byta andas. Så ni vet, när man är riktigt täppt i näsan, då kan man verkligen inte andas. Man kan andas genom munnen, men alltså... eftersom jag har ganska grov astma, eller i alla fall just nu, de senaste veckorna har jag haft jättegrov astma.
måste jag liksom ha munnen och näsan och kunna andas med, annars kan jag typ inte andas. Jag fattar inte de som bara kan andas genom näsan, man dör ju typ. Och jag har väldigt ofta täppt i näsan, så att it's sad, you know. Jag ska inte andas. Känner mig som en hund. Nej, men nu ska jag faktiskt ge er en common decency. Och den är ganska simpel, men den blir jättesnällt. Och det är att om ni har någon i familjen med glasögon och ni ser att ens glasögon är smutsiga, så kan ni erbjuda att putsa dem. Och är det ingen i familjen som har glasögon, kan ni bara ta kort på ett par glasögon och typ skriva att det är bra att hjälpas åt att putsa glasögon typ. För det är faktiskt ganska jobbigt att putsa glasögon, och det kan vara bra att hjälpa till, för att man måste ju kunna se klart liksom. Ja, och så lägger ni upp det på Insta och hashtaggar med hashtag common decency. Och nu ska vi faktiskt snacka om det från förra gången. Och det som var förra gången var att man skulle hålla inne det man tänker om någon som är dumt liksom. Och då var det två tjejer som gjorde en liten videosnutt, så jag tänker att vi kan spela upp den här. Aj. Alltså den där killen är så ful. Alltså, så skit ful. Alltså, vi går fram till honom. Du är så fin idag. Tack. Du måste säga tack för det. Du är så fin. Alltså den där killen är så ful. Alltså, du är så skitful. Alltså, vi går fram till honom. Du är så fin idag. Tack. Du måste säga tack för det. Du är så fin. Ja, så där var den videosnutten. Och jag tycker det var jättebra gjort, alltså jag blev taggad i det här, annars hade jag inte sett det. Jag blev taggad och massa personer som sa, du borde ta med de här. Och de kom ju med, så att det var bra. Och det är väldigt viktigt som jag sa, att man ska inte, alltså om man tycker något dumt om någon, försök att ändra den åsikten. Eller om ni tycker något dumt om någon, försök att vända det till något bra istället. Eller bara säg det inte överhuvudtaget, försök att putta bort de tankarna. Och om ni är sådana här som har svårt att hålla tyst eller någonting, skriv ner era dåliga tankar i typ en bok eller någonting, så det ändå kommer ut ur er hjärna typ. Förstår ni vad jag menar? Säg det bara inte till personen, för den kan bli jätteledsen. Ni kanske har liksom komplex liksom, och sen blir det bara värre. För att någonting jag tycker är jättesad, det är, i alla fall de skolor jag har gått i på senaste tiden, har det varit så här. De bara, det är nolltolerans mot mobbning här. Man bara, sen är det typ inte det, för man typ blir mobbad, eller man ser någon som blir mobbad eller så här retad. Och så säger man det till lärarna, det händer liksom ingenting. Det är som att de inte bryr sig. Det har blivit så lite, känner jag. Och det är jättesorgligt. Men jag tycker i alla fall det är de här två personerna gjorde, alltså de två tjejerna i videon. Det var bra gjort. Det var liksom kreativt, det var bra. Och det är precis så man ska göra. Ja, jag har inget mer att säga faktiskt. Så ja, helt perfekt. Det här är liksom det vi vill uppnå med vår kanal, att sprida kärlek. Det är liksom det vårt mål med att ha den här kanalen, att vi vill liksom försöka få hatet att minskas och kärleken att ta över hatet. Tyvärr är det ju så att hatet vinner nästan alltid, vilket är jätte hemskt. Men vi försöker stå emot det och verkligen sprida kärlek, och ni hjälper ju till genom att sprida kärlek och inte sprida hat. För att till slut så kanske världen blir en kärleksfullare plats, och det är verkligen någonting jag hoppas. Men nu ska jag avsluta den här videon, hoppas ni tyckte om den. Ni får ha det jättebra, och så hashtaggar ni med hashtag sprid kärlek. Okej, jag ska bara prata om lite andra saker också, nu är det en annan vinkel för att, ja, jag sitter inte vid bordet längre. Och jag tänker på det här med Fortnite. Någon sa att det skulle, alltså det där black hole grejs i mojsen kommer att avslutas imorgon. Så det är nog inte the end of Fortnite. Många tror att det kommer komma en helt ny map. Det tror jag också på ett sätt, för att, men vad tror du? Det känns som det typ. För att de har inte ändrat den på typ 1000 år. Känns det som. Och
Ja men alltså, ja. Om vi ska, när vi är ändå på spel så ska vi snacka lite om SSO, alltså Star Stable. De har lagt ut idag, alltså måndag, sneak peek på curly horserna, nu är hästarna. Jag tycker de är jättefina, de är skitgulliga. Jag kommer ha skitsvårt att välja vilken jag kommer köpa. Det är så här, man bara ska köpa alla. Alltså det är så här, för det blir lite ångest. Men, och sen typ i sneak peeken de la upp, så ser man även en liten sneak peek på en annan häst. Typ en orange pumpahäst, för den var vid Jaspers pumpafarm i gård då alltså. Alla bara, oh my god! Och man bara, ja. Kommer säkert till Halloween skulle jag tro. Jag känner att mitt avslut blev inte så jättebra. Så jag gör ett nytt. Nu har inte ni fått se det som inte blev bra, för jag klippte bort det här. Nej men alltså jag skojar. Nej men nu ska jag göra ett nytt avslut istället. För att det blev inte bra. Jag bara, nej, jag visste inte vad jag skulle säga. Tack för att ni kollade på den här videon. Det var väldigt trevligt. Ha det jättebra. Sprid kärlek. Och kom ihåg, come on decency. Eller hur man säger. Så ses vi i nästa video. Hej då!